så, då har vi Claes Falk och från som är skeppare på Valdemarsvik. Ja. Ni hade lite osis där i ett av racen som bröts. Ja, vi var ju riktigt glada där att det var bara vi som lyckades se märkena i första segringen. Men tyvärr så blev det avblåst. Men ja, det var roligt så länge det var. Hur tycker du att det gick på de racen som blev av här nu då? Vi har segrat rätt så bra idag. Vi har gjort bra starter och haft bra fart på kryssen. Haft lite jobbigt i rundningar och sådär. Men det har varit väldigt skiftande på banan idag. Alltså. Så att man har kunnat vara sist i en rundning och först i nästa. Liksom. Alltså det har skiftat väldigt idag. Så att det har varit svårsegrat. Men jag tycker att vi har gjort ett bra jobb totalt sett idag. Hur mycket hinner man träna mellan de här racen som är? Ja, alltså man skulle väl helst vilja träna mycket mer än vad man gör. Men alltså man får ju ta till kvällar och helger som är emellan. Nu till nästa helg så hinner man ju inte. Nu handlar det om att transportera båt härifrån in till Stockholm och där. Så det är mycket rodd med sånt. Så är det ju. Just det, nästa vecka Riddarfjärden, Stockholm Sailing Grand Prix. Hur har ni laddat in för er då? Vi fokuserar ju på den här helgen nu, så att det har vi inte börjat tänka på än, men vi har ju minnet av förra året som var ett grymt event där inne, så att vi hoppas ju på att det blir minst lika bra som förra året, så att, och det tror jag att det blir. Bra, jag får önska er lycka till då för nästa tävling som är imorgon då, distanskappseglingen. Ja, tack. Tack.